I podcasten Vervet berättar författaren Martina Hag om boken Det är något som inte stämmer som hon skrev efter skilsmässan med Erik Hag efter 18 år tillsammans. I podcasten Vervet berättar hon att det är den viktigaste bok hon skrivit. Det är jätteviktigt att prata om skilsmässa, det är en jättestor sorg. Man förstår inte otroligt tungt det att skilja sig för en man är där. I vervet säger hon också Sen kanske jag är en sån som är jättedålig på att skilja mig, jag trodde ta att jag aldrig skulle kunna ställa mig upp igen liksom. Efter boken kom ut valde Martina Hag länge att inte prata om den på grund av det känsliga ämnet. Jag var så sårbar. Jag sa innan att jag inte kommer sitta i en enda morgonsoffa eller göra några intervjuer för jag grejar inte det, säger hon i Värvet.